Och svaret är ja. Nästa ärende är skatteutskottets betänkande 28, justerad beräkning av bilförmån. Och här är första talare Boriana Åberg, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Idag debatterar vi ännu ett förslag från regeringen som slår hårt mot dem som är beroende av bilen. Ett förslag som innebär ytterligare pålagor för de som arbetar och gör rätt för sig. Regeringen vill justera den schablonberäkning som används för att fastställa värdet av bilförmån. Syftet uppges vara att förmånsvärdet bättre ska motsvara kostnaden för innehav av en privatbil samt att neutralitet ska uppnås mellan inkomst i form av bilförmån respektive kontantlån. Det sistnämnda verkar vara ett gott syfte. Naturligtvis ska skatteuttaget vara detsamma oavsett om ersättningen betalas ut i form av kontantlån eller någon annan förmån. Men i själva verket är detta bara ytterligare ett av ett oräkneligt antal förslag från regeringen som handlar om att höja skatterna. Man måste nämligen ställa sig frågan, är tillgången till en tjänstebil att likställa med ägandet av en privatbil? Nej, fru talman, det är det inte. För att en tjänstebil är som namnet säger en bil man använder i tjänsten. Det är ett arbetsredskap utan vilken många inte skulle klara sitt arbete. Rörmokaren, elektrikern, målaren, säljaren och många andra yrkeskategorier behöver bilen för att ta sig till sin arbetsplats, för att köra mellan de platser de utför sina uppdrag, för att transportera sina verktyg. Det fungerar inte att transportera ett 3 meter långt rör i tunnelbanan. Och tunnelbanan, fru talman, finns bara i Stockholm. Något som regeringen verkar vara ovetande om eller i annat fall väljer att helt bortse från. Någon annan slutsats går det inte att dra av den utformningen av regeringens bilfientliga politik. Många arbetstagare har ingen påverkan när det gäller företagets val av bil. Det är oftast inte arbetstagaren som väljer märke, storlek, drivlina och utrustning. Inte sällan förses bilarna med dekaler och annat reklambudskap. Och bilförmånen värderas ofta betydligt högre än arbetstagarens privata behov. Fru talman, tidpunkten för införande av förslaget är sällsynt illa valt. När pandemin har ändrat förutsättningarna för många företag, när hela branscher går på knäna och många företag står på randen till konkurs, behövs det verkligen inga nya skattehöjningar. För den så kallade justeringen av bilförmånen är inget annat än en skattehöjning på arbete. Regeringen beräknar att den kommer att ge 2,33 miljarder kronor till statskassan. 2,33 miljarder ytterligare i pålagor. En extra börda i ett oerhört bekymmersamt läge. Och detta när arbetslösheten är rekordhög. Den fjärde högsta
i hela EU, trots att statsministern lovade att Sverige skulle ha lägsta arbetslösheten redan förra året. Detta är helt felaktig prioritering och direkt ansvarslöst av regeringen. Förslaget har upprört många. I veckan fick jag mejl av en företagare, konsult i energibranschen, som kör cirka 4 000 mil per år. Men inte i år, för att han har inte kunnat besöka några kunder alls på grund av pandemin. Det blir svårt för honom att betala för en förmån han inte har använt, varken i jobbet eller privat. Och han är inte ensam. Många har hört av sig med synpunkter och alla har varit negativa. Det är vanliga människor som oroar sig för att inte ha råd med den förestående höjningen och för att de kommer att behöva köpa en privatbil. Då oftast med betydligt sämre miljöprestanda och betydligt sämre säkerhet. Omkring 300 000 personer beskattas idag för förmånsbil i Sverige och förslaget kommer att innebära en skattehöjning på omkring 400-800 kronor i månaden. Människor som är beroende av bilen är redan drabbade av den nyligen införda fordonsskattehöjningen i bonus-malus-systemet samt de senaste årens kraftigt höjda drivmedelspriser. Utöver de redan nämnda negativa effekterna skapar det faktum att förändringen av förmånsbeskattningen sker i ett halvårsskifte en massa extra onödig administration för företagen, men även för andra aktörer som Skatteverket, finans- och leasingbolag. Man kommer att behöva hantera tre olika beräkningsmodeller i förmånssystemet. Särskilt drabbar detta, som alltid när regeringen lägger fram sina ogenomtänkta förslag, mindre företag. Fru talman, förutom de redan anförda nackdelarna med förslaget är det ytterst tveksamt om det leder till några miljövinster. Kostnadshöjningarna i förmånssystemet befaras komma att fördröja omställningen av fordonsflottan. Företagen brukar vara först med den nya tekniken och det är marknaden för tjänstebilar som har introducerat de flesta nya elbilarna och laddhybriderna som sedan har sålts vidare på privatmarknaden. Det senaste året registrerades omkring 3/4 av alla elbilar och laddhybrider på företag. Om företagen i betydligt minskat omfattning kommer att kunna erbjuda förmånsbilar riskerar försäljningen av nya miljövänliga bilar att sjunka och förnyelsen av bilbeståndet att avstanna. Det är inte en önskad utveckling. Men i vanlig ordning hänger regeringens vackra ord om miljö och deras beslut och praktiska handlingar inte ihop. Fru talman, jag yrkar bifall på reservation 1. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Ann Oskarsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, regeringen har lagt ett nytt förslag på riksdagens bord. Nu gäller saken en relativt perifer fråga om beräkning av bilförmån.
Vid närmare betraktelse kanske frågan inte är något större än vad den antyder, då skatten höjs med 2,33 miljarder. Det handlar om en grön skatteväxling, det vill säga regeringens skattepolitik i sin helhet. Det handlar om statens finanser. Cirka 300 000 personer har förmånsbeskattats i år. Ingen hänsyn tas till de som får förmånsbeskattningen på 25% ytterligare. Det vill säga det motsvarar 400-800 kronor per månad. Det är rätt mycket. Skatten drabbar huvudsakligen män. 80% av de som får förmånsbeskattad är män. Denna justering enligt propositionen är försumbar, har en försumbar effekt på jämställdheten i den ekonomiska mellan män och kvinnor i landet. Snittlönen på de som har förmånsbil 19, det är 51 400 kronor. Och bilförmånen är vanligast i pendelkommuner nära storstan. När vi är i en läge där samhällsekonomin står inför mycket stora risker, pandemin och en omstart måste göras, då föreslår regeringen att vi ska höja skatter på bilförmån som används i företagen. Med tydlig skärpa träffas företag som ju är motorn i den ekonomiska utvecklingen. Förslaget om justerad beräkning av bilförmån handlar i grund och botten om att höja skatten lite över det extra och lite över de övriga skattehöjningar som redan har gjorts. Skattehöjningar har gjorts på transporter, bränslen och inte minst bonus-malus-systemet där man i flera steg har skärpt beskattningen. Fru talman, Sverigedemokraterna har påtalat hur bonus-malus varit en metod för att dra in pengar till en ökande samhällskostnad som regeringen ansvar för. Regeringen för nu fram en skatt av samma vara istället för att lösa problemen. Hur kommer det sig att i de flesta fall väljer att höja skatter på grundläggande beståndsdelar av samhällsekonomin för att finansiera en växande samhällskostnader istället för att minska kostnaderna för samhällsproblem? Dessa i sin tur genererar nya samhällsproblem. Nu läggs lök på laxen och skattehöjningar drar tumskruvarna för att pressa de bilister som har fel bil i en återgängsgränd. Ett problem med förslaget är att ingen hänsyn har tagits till annat än förmånsbil eller privatägd bil, det vill säga leasing har inte inget. Inte heller har gasbilar beaktats. Gasbilar är den typ av bil som ligger närmast brytpunkten, det vill säga den bil som får högst tillägg på förmånsbeskattningen. Elbilar, de är något dyrare så de får något mindre höjd skatt. Inte heller har hänsyn tagits till om bilen används som arbetsredtyg eller om det används privat. Borde det inte vara just så att den privata delen skulle vara förmånsbeskattad och inte när man använder bilen som arbetsredskap? Det saknas i allmänhet en helhetssyn på hur olika styrmedel påverkar det som är beroende av bilen som transportmedel och arbetsredskap. Därför behövs det göras en total översyn av regelverket av bilförmåner för syftet för bredare och enklare regelförenkling. Översynen behöver också innefatta parkering och andra rörliga kostnader. Men det är väl också så att nedsättningen av förmånsvärdet för miljöbilar styr klimatmålet 2030 om att minska växthusgaser från inrikestransporter. De ökande kostnaderna som föreslås riskerar att fördröja omställningen av fordonsflottan. Kanske borde man hellre ge en bonus till alla som lämnar sin bil till skroten för att ta bort de smutsigaste bilar istället för att se till att de bilar som verkligen skulle behövas inte drabbas. Tack för ordet. Jag yrkar på reservation nummer 1.
Tack så mycket. Och nästa talare är Hampus Hagman, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Ja, regeringen föreslår förändringar i förmånsvärdet på bilar. Det här förslaget har flera olika brister och är väldigt märkligt utformat. Och det är synd, fru talman, därför att det finns absolut skäl att göra förändringar av förmånssystemet. Det här systemet skapar en snedvridning mellan förmånsbilar och privatägda bilar. Och det är problematiskt eftersom många i praktiken inte kan välja en förmånsbil eftersom de inte kan få tillgång till detta via sin arbetsgivare. Enligt Ekonomistyrningsverket har den faktiska bilkostnaden ökat med 40-45% sedan 1997. Förmånsvärdet har under samma period ökat med 10-15%. Samtidigt så är möjligheten till förmånsbil viktig för många småföretagare. Och en stor del av nybilsförsäljningen sker via förmånssystemet. Därför måste en förändring av systemet göras på ett klokt sätt. Regeringens förslag till förändringar är tyvärr allt annat än kloka. Därför att förslaget innebär att dyra förmånsbilar, bilar som kostar över 650 000 kronor, kommer att få ett lägre förmånsvärde. Medan skattehöjningen slår hårdast mot de som kör en förmånsbil med ett pris runt 357 000 kronor. Ekonomistyrningsverket har visat att de dyrare bilar, de som alltså nu ska få ett lägre förmånsvärde, i högre grad körs av de med högre inkomst. Regeringens förslag har alltså en tveksam fördelningspolitisk profil som inte överhuvudtaget rimmar med hur det brukar låta från socialdemokrater i debatten. Att de billigare bilarna får bära kostnaden för skattehöjningen medan de allra dyraste bilarna får en skattesänkning innebär dessutom att regeringens förslag missgynnar kvinnor med förmånsbil eftersom det genomsnittliga förmånsvärdet på bilen är högre för män än för kvinnor. Inte heller detta rimmar med hur det brukar låta från socialdemokrater i debatten. Regeringens förslag innebär dessutom att kostnaden ökar för flera typer av förmånsbilar som är elbilar. Och vi kristdemokrater ifrågasätter alla dessa märkliga prioriteringar. Fru talman, det finns som sagt skäl att förändra förmånsvärdessystemet. Men istället för att sänka skatten på dyra bilar och höja den på billigare bilar så föreslår vi kristdemokrater att en större del av skattehöjningen betalas av de som har förhållandevis dyra bilar. Jämfört med regeringens förslag så innebär vårt förslag upp till 300 kronor lägre skatt per månad för de med förmånsbilar värda under 357 000 kronor. Vårt förslag har en bättre fördelningspolitisk profil än regeringens förslag och innebär att människor som bor i mindre tätbefolkade områden och som generellt kör något billigare förmånsbilar får en skattesänkning jämfört med regeringens förslag. Borttagandet av det nedsatta förmånsvärdet för miljöbilar borde inte heller ha skett. Miljöbilar hade då enligt vårt förslag fortsatt kunnat ha ett nedsatt förmånsvärde enligt de regler som gällde innan januari i år. Och därmed så hade inte miljöbilarna drabbats så hårt av en förmånsvärdesjustering. Fru talman, de förändringar i beskattningen av förmånsbilar som regeringen har föreslagit är varken kloka eller välavvägda. Och det är synd, eftersom det finns skäl att göra förändringar, inte minst för att minska snedvridningen mellan privatägda bilar och förmånsbilar. Och jag yrkar därför bifall till Kristdemokraternas reservation 2. Tack för ordet. Tack så mycket. Och nästa talare är Patrik Lundqvist, Socialdemokraterna. Varsågod.
Tack, fru talman. Kostnaden för en bil ska vara densamma oavsett om man får köpa den själv eller om man får den betald av arbetsgivaren. Det är målet för det vi debatterar nu. Det här utgår från någonting väldigt fint, nämligen rättvisa. Rättvisa betyder däremot inte riktigt samma sak för alla. En del tycker att det är rättvist att den som har möjlighet att få en lägre beskattad förmånsbil också ska få det. Även fast det är relativt få om man ser till hela befolkningen. Jag har fått flera frågor om varför de som har det här ska straffbeskattas och varför alla ska ha det lika dåligt, som det brukar heta. För mig så är det här en rätt befängd fråga. Varför ska den som har möjligheten till att ha förmånsbil också få en lägre skatt än vad andra människor har på sitt bilägande? Det är idag ett system som premierar vissa lösningar framför andra och slår väldigt orättvist. Vi kommer nu att förändra förutsättningarna för förmånsbilar. Och det är naturligtvis så att de som i framtiden kommer få betala mer inte är så nöjda. Men det kommer också från att det idag är förmånligare, alltså billigare, att betala en bil till sina anställda istället för lön i kontanter. Det har inte varit ambitionen för den svenska skattepolitiken att den som har den här möjligheten och positionen att få en bil betald ska ha en fördel jämfört med de som inte har det. I grund och botten så ska skattesystemet vara utformat så att det inte spelar någon roll om anställda betalas med kontanter eller med andra förmåner som till exempel bilar eller resor eller någonting annat. Det ska åtminstone inte vara förmånligt och komma undan och betala med kontanter som den anställde kan använda till vad den vill. Det här skapar en rättvisa mellan de som har en sån här möjlighet och de som inte har det. Det finns ungefär 300 000 förmånsbilar som rullar i Sverige idag. Och de är lättare beskattade än alla andra av de cirka 5 miljoner personbilar som vi har totalt. Man kan naturligtvis resonera om de människor som idag får använda en bil som verkligen behövs i yrket även privat. Vi har hört det här tidigare i talarstolen. Bilar som är specialanpassade eller ombyggda för att vara yrkesfordon och räknas som arbetsredskap. Det är den grupp som dagens system kanske funkar okej för. Och de kommer naturligtvis även behöva de här bilarna framöver. Och det finns en risk att företagen då inte tycker att det är lika bra att låta sina anställda använda dem även efter arbetstid. Men vi har ju också hört Kristdemokraterna här som pratar om fördelningsprofil. Och det här är ju den grupp av bilar som är dyrast. Just därför att de måste specialanpassas och för att de används på ett sätt som en vanlig privatperson inte använder en bil. Och det blir ju då väldigt märkligt att prata om just den här fördelningsprofilen. Att man ska hålla nere justeringen för dyrare bilar för att de även fortsättningsvis ska betala mer. Det tycker vi inte är rimligt. Vi tycker att det här är ett väldigt väl avvägt förslag där vi tar hänsyn till både bilarna som arbetsredskap och ser till så att beskattningen blir så lika som möjligt för alla som har bil i Sverige. Ett annat argument som vi har hört här idag i talarstolen är ju det här med att det här skulle vara för enkelt. Man tar inte hänsyn till tillräckligt många olika saker. Och det här är ju precis tvärtom mot för hur det brukar låta i den här talarstolen. Oftast så brukar man tycka att reglerna är för komplicerade. Det är för svårt att använda det här. Och det blir för mycket administration för företagen. Det är också en aspekt som vi har vägt in i det här. Nu får vi det emot oss därför att det blir för förenklat. Och det tar inte hänsyn till tillräckligt mycket. Jag tycker att det här blir lite märkligt. Vi vill alla ha ett enkelt system. Vi kan inte anpassa vår argumentation här i talarstolen efter vad som passar just för tillfället och vilka man råkar vilja flirta med just nu. Fru talman, med det
så yrkar jag bifall till propositionen och avslag på motionen. Tack så mycket. Och på anförandet har Boriana Åberg, Moderaterna, begärt replik. Varsågod. Tack, fru talman. Patrik Lundqvist anförde en del argument för att höja skatten på bilförmån. Det var rättvisa, det var regelförenklingar, det var förenklingar i systemet. Om man nu anser att det är skillnad mellan lån och kontanter och bilförmån, varför inte sänka inkomstskatten? Det vore mycket enklare. Det vore också ärligare om Socialdemokraterna hade erkänt att regeringen behöver pengarna. Det är en ren och skär höjd skatt på arbete för att regeringen behöver pengar för att satsa på ännu mera bidrag och ägna sig åt ännu mera slöseri som friår, familjevecka med mera. Vi har en enorm arbetslöshet i Sverige. Vore det inte bättre att se till att människor kommer i jobb och betalar skatt och på så sätt bidrar till att det kommer pengar till statskassan? Fru talman, en tjänstebil är ett arbetsredskap som arbetstagaren behöver för att utföra sitt jobb. Och så länge beskattar inte regeringen andra redskap såsom datorer och skrivbord som andra arbetstagare behöver. Så jag undrar, varför väljer Socialdemokraterna att beskatta bilen som arbetsredskap? Tack så mycket, Patrik Lundqvist, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, frågan som Boriana Åberg ställer är ju lite märklig, får man ju säga. Det finns ingen regering i det här landet som på väldigt, väldigt länge har pratat om att inte ha någon skatt på förmånsbilar. Så varför vi väljer att beskatta dem? Ja, av samma anledning som alla andra. Och det är naturligtvis så att ja, staten behöver pengar för att göra en himla massa olika saker. Bland annat satsa på mer utbildning och se till så att folk faktiskt får en möjlighet till ett arbete. Det är ju ingen hemlighet att vi tycker att offentliga investeringar i utbildning och andra saker är betydligt smartare sätt att nå en lägre arbetslöshet än skattesänkningar. Och det är väl egentligen där som Boriana Åberg är ute efter. Och få propagera för skattesänkningar till varje pris till förmån för de som har en hel del pengar redan. Det tycker jag blir väldigt uppenbart här. Vi behöver pengar i det här samhället och vi behöver använda dem på ett klokt vis. Och ett klokt vis att använda skattepengarna är inte att ha en lägre skatt på förmånsbilar istället för att lägga pengarna på till exempel utbildning för att skapa jobb för våran framtid. Tack, fru talman. Tack så mycket. Boriana Åberg, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman, och tack Patrik Lundqvist för svaret. Patrik Lundqvist tycker att höjda skatter på arbetsledskap är rätt väg att gå. Socialdemokraterna är som en hantverkare som har bara ett verktyg i verktygsbältet. En hammare. Och med detta hammaren hamrar man in höjda skatter på allt. Nya skatter, höjda skatter, det är lösningen på alla problem. Högre skatt på att arbeta. Högre skatt på att ta sig till arbetet. Högre skatt på industri och jordbruk. Fastighetsskatt. Skatt på pensionssparande. Skatt på plastpåsar. Skatt på kylskåp, på datorer, på kläder, på skor. Listan kan göras väldigt lång. Och det är en skadlig politik som Socialdemokraterna har faktiskt provat redan. Och det ledde till 90-talskrisen.
när hundratusentals människor förlorade sina jobb. Har inte Socialdemokraterna lärt sig någonting av historien? Och varför upprepar man gamla misstag? Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Patrik Lundqvist, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack. Tack, fru talman. Ja, Boriana Åberg påstår ju här att vi har bara en lösning. Men som man känner sig själv känner man ju också andra. Skattesänkningar är väl åtminstone det mest använda verktyget i Moderaternas verktygslåda. Med mer intäkter till staten kan vi däremot köpa oss fler verktyg och använda för samhällsbygget. Precis som alla andra företag gör. Man använder de pengar som finns och investerar dem för att få en bättre framtid. Precis så vill vi också använda staten och den offentliga verksamheten i Sverige. Och vi vet också från otaliga undersökningar att det här är ett betydligt bättre sätt att skapa ett samhälle där alla får en möjlighet. Istället för att vissa springer iväg och har ohemult mycket med pengar och andra lever i fattigdom. Tack, fru talman. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa anförande hålls av Helena Wilhelmsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman. Vi diskuterar idag förslag till förändrad beräkning av bilförmån. Utgångspunkten är att förmånsvärdet i princip ska motsvara kostnaden för att äga och köra en motsvarande privatägd bil. Schablonen som ligger till grund för beräkningen är tänkt att inbegripa samtliga kostnader för en privatägd bil utom drivmedel. En grundläggande princip i skattelagstiftningen är den om likformighet och neutral beskattning. Och det innebär ju bland annat att skatteuttaget ska vara detsamma oavsett om arbetsersättning utgår i form av lön eller en förmån, exempelvis förmån av fri bil. Förslaget i den här propositionen syftar till att reglerna för bilförmån utöver styrning mot mer miljöanpassade bilar ska vara en neutral beskattning mellan förmån och kontant lön. Talman, den nuvarande schablonen för värdering av bilförmån har i stort sett varit oförändrad sedan den infördes 1997. Och orsaken till det förändrade förslaget är att värderingen idag enligt många understiger marknadsvärdet. Och det kan ju innebära att skattesystemet premierar exempelvis fossildrivna bilar i förhållande till andra varor och tjänster. Det innebär likaså ett skattemässigt gynnande av bilförmån i förhållande till kontant lön. Det ränterelaterade beloppet, som är en faktor som föreslås ändras i propositionen, är tänkt att motsvara kapitalkostnader för bilen. Och jag finner ingen anledning att närmare gå in på detaljerna i förslaget, men utformningen av beräkningen idag vad gäller det ränterelaterade beloppet utgår från att bilköpet finansieras med eget kapital och speglar då ränteintäkterna efter skatt på en riskfri placering motsvarande det kapitalet. Och vi kan nog räkna med att åtminstone en tredjedel av privata köpare av ny bil idag finansierar sitt köp med kredit. Och då leder den nuvarande utformningen av det ränterelaterade beloppet till en underskattning av kapitalkostnaden. Talman, den andra faktorn som föreslås ändras i proppen är det prisrelaterade beloppet, vilket är tänkt att motsvara övriga kostnader för ett bilinnehav, i första hand bilens värdeminskning. Och i en studie som Skatteverket genomförde 2018 så fann myndigheten att den genomsnittliga värdeminskningen på 3 år uppgick till drygt 40%. Vilket är mer än vad som utgör grund i dagens beräkning. Och förutom en del undersökningar i olika fackpress så har inte några ytterligare fördjupade svenska studier gjorts vad gäller personbilars värdeminskning. Och samtidigt finns troligen inga tydliga tecken på att den procentuella värdeminskningen är högre bland dyra bilar jämfört med bilar i de lägre prisklasserna. Så är ju systemet utformat idag, vilket innebär att den nuvarande schablonberäkningen överskattar värdeminskningen för dyrare bilar. De ökade förmånsvärdena som förslaget innebär kan leda till att vissa förmånstagare väljer bilar med lägre pris eller avstår förmånsbil helt.
Och det kan också innebära att man väljer en mindre bil som med stor sannolikhet har lägre koldioxidutsläpp. Eller så används privat bil i större utsträckning och då tickar andra styrmedel igång för just miljöbilshantering. Eller så erbjuds helt enkelt andra löneförmåner. Den här förändringen föreslås börja gälla från 1 juli 2021 och gäller bilar som blir skattepliktiga från det datumet. Att förmånsvärdet ökar för bilmodeller kan få till följd att vissa förmånsbilsinnehavare väljer en bil med lägre pris vid nästa bilbyte för att på så sätt undvika höjt förmånsvärde. Andra kan välja att behålla befintliga bilar under en längre tid än planerat för att på så sätt undvika att påverkas av de nya reglerna. Och jag vill poängtera att det krävs ju ett nyköp för att det ska bli andra regler, annars gäller de gamla reglerna. Talman, nybilspriset kommer även med de nya reglerna att sättas ned för miljöanpassade bilar till närmast jämförbara konventionella bil. Antalet nyregistrerade personbil uppgick under 2020 till drygt 300 000. Antalet klimatbonusbilar uppgick motsvarande tid nästan till en tredjedel av de nyregistrerade personbilarna. Skatteverket har ju bland annat föreslagit en årlig översyn av detta med nedsättning för miljöbilar och det tycker vi är en klok idé och vi väljer att fokusera på det och följa upp det i framtiden. Talman, jag yrkar bifall till förslaget. Tack så mycket och nästa talare är Tony Haddou, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Ja, Vänsterpartiet ställer oss bakom regeringens förslag om en justering av den schablonberäkning som används för fastställa värdet av bilförmån. Förslaget innebär att två delkomponenter vid beräkningen ändras. Det ränterelaterade beloppet och det prisrelaterade beloppet. Utgångspunkten är att förmånsvärdet i princip ska motsvara kostnaden för att äga och köra motsvarande privatägd bil. Det finns såklart ett syfte med det. Sen är det också rimligt att inkomst i form av bilförmån och kontantlön ska beskattas lika. Och utifrån den befintliga lagstiftningen kan man ju också uppnå en mer rättvis beskattning mellan bilförmån och andra inkomster. Man ska också känna till, tycker jag, i den här debatten att den nuvarande schablonen för värderingen av bilförmån har varit i stort sett oförändrat sedan den infördes 1997. Med undantag då för vissa justeringar i samband med bonus-malus-systemet för nya lätta fordon infördes. Då är det ju faktiskt så att schablonen resulterar idag en värdering av förmånen som generellt sett klart understiger marknadsvärdet. Det innebär att skattesystemet premierar fossildrivna bilar i förhållande till andra varor och tjänster. Det innebär likaså ett skattemässigt gynnande av bilförmån i förhållande till kontantlön. Sen är det ju inte så att förslaget drabbar alla högt och lågt som man vill få det att verka i debatten, utan en höjning påverkar i genomsnitt personer högre upp i inkomstfördelningen mer, både i kronor och procentuellt sett. Eftersom att bilförmån är vanligare bland personer med högre inkomster, alltså ju högre upp i inkomstfördelningen, desto större effekt. Och det kan jag tycka är rättvist med det här förslaget. Bifall till propositionen. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Helena Gellerman, Liberalerna. Varsågod. Fru talman, vi debatterar idag skatteutskottets betänkande justerad beräkning av bilförmån. Regeringens proposition har tagits fram inom ramen för januariavtalet och Liberalerna står bakom den föreslagna ändringen av bilförmånen. Syftet är att hitta en mer neutral beskattning mellan bilförmån och andra inkomster. Lagändringen kommer att träda i kraft den 1 juli 2021.
Jag kommer här inte att gå in på detaljerna i förslaget utan uppehålla mig vid de potentiella miljökonsekvenserna. Liberalerna bedömer alla styrmedel inom transportområdet utifrån de högt ställda klimatmålen som riksdagen har beslutat om. Sverige har som mål att 2045 nå netto nollutsläpp och just transporterna är det som har fått ett branschspecifikt mål. 2030 ska koldioxidutsläppen ha minskat med 70% inom transportområdet jämfört med 2010. Det är ett väldigt tufft mål. Ska vi lyckas på kort tid krävs en rad olika åtgärder. Den viktigaste åtgärden är elektrifiering av vägtransporterna som kompletteras med fossilfria drivmedel för att minska utsläppen från befintlig flotta. Liberalerna har grundprincipen att de som genererar utsläpp de ska betala och vi vill undvika subventioner. Vi anser dock att vi tekniksprång och med våran tuffa tidplan till 2030 så kan det under en kort övergångsperiod vara försvarbart att ge vissa subventioner för att öka takten i omställningen. Detta är en viktig ingång när Liberalerna bedömer styrmedel. Hur ska vi få snabbast möjliga övergång till elektrifiering samtidigt som vi möter människors behov av vägtransporter i sin vardag och fördela kostnaden på ett acceptabelt sätt? Vi tror på bonus-malus-systemets effekt och få bilköpare att köpa laddbara bilar och skynda på teknikskiftet. Det är av vikt att laddhybriderna ingår i bonusdelen då de är ett viktigt mellansteg till elbilen för många bilköpare och utgör majoriteten av sålda laddbilar idag. Systemet är självfinansierande och bonusen bör upphöra när laddbara och fossilfria bilar är jämförbara i pris. Då sköter marknadskrafterna övergången. Vi vill också se en miljöreduktion av förmånsvärdet för tjänstebilar av den enkla anledningen att den stora majoriteten av alla laddbara bilar som säljs är företagsbilar. Genom att hålla uppe den försäljningen skapar vi en begagnat marknad av bilar på prisnivåer där många fler konsumenter har råd att köpa en laddbar bil. Genom systemet tar företagen även en stor del av värdeminskningen som sker under de första 3 åren. Bilköpare med vanliga inkomster har idag inte råd att köpa en elbil då den är för dyr. Vi är inne i ett teknikskifte där personbilar och även bussar, lastbilar och arbetsmaskiner ska elektrifieras. I alla teknikskiften kommer de första exemplaren alltid vara betydligt dyrare innan den nya tekniken slagit igenom och massproduktion har startat. Det gör att personbilar i detta fall blir alldeles för dyra i början för att människor med vanliga inkomster ska ha råd att köpa dem. Vad som sker nu är framförallt att företagen står för nybilsinköpen av laddbara bilar och betalar för den största värdeminskningen. När dessa bilar sen kommer ut på begagnatmarknaden efter cirka 3 år så har priser på bilarna sjunkit så att fler har råd att köpa dem. Det innebär att företagen betalar en betydligt större del än staten för att den nya tekniken snabbt ska bli tillgänglig för vanligt folk. 2020 så såldes det drygt 300 000 nya personbilar i Sverige. Uppskattningsvis så såldes drygt hälften av de nyregistrerade bilarna till företag och av dem är cirka 40% förmånsbilar. Andelen laddbara bilar av den totala försäljningen var drygt 30% och här ser vi att majoriteten av de här säljs till företag. Och den nuvarande miljöstyrningen gör att förmånsvärdet på en miljöbil sätts ned till motsvarande fossildrivna fordon. Detta sammantaget gör att förändringar i förmånsvärdessystemet kan få stor påverkan på försäljning av laddbara fordon. Förmånstagare kan välja bilar med lägre pris och därmed utesluta ett val av en laddbar bil eller avstå förmånsbil helt. Detta i kombination med att den tillfälliga extra nedsättningen av förmånsvärde för miljöbilar togs bort vid årsskiftet kan det minska antalet nya laddbara bilar på våra vägar och därmed våra möjligheter att nå våra klimatmål.
Liberalerna kommer att noga följa utvecklingen och försäljningen av laddbara bilar för att möjliggöra förändringar av våra styrmedel vid en nedgång. Vi vill inte tappa tempo i klimatomställningen. Tack för att du talade. Tack så mycket. Och nästa talare är Rebecka Le Moine, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det vi debatterar idag, det handlar ju om en justerad beräkning av bilförmån. Det är en liten delseger där vi i Miljöpartiet försöker göra om och göra rätt. Istället för idag där det lönar sig att få en bil mer än att få sin lön. Schablonen som är mycket gammal och används för att räkna ut skatten när man får en bilförmån. Den gör att bilen värderas lägre än dess egentliga marknadsvärde. Och det här styr i en omiljövänlig riktning samtidigt som det bryter mot principen om neutral beskattning. Om vi tittar på dem som får den här beskattningen eller som får bilförmånstagarna idag, vilket har nämnts tidigare, så är det runt 80% män. 75% av dessa tjänar mer än 40 000 i månaden. 52% av dessa finns i tre storstadsregioner jämfört med att 40% av befolkningen bor där. Så det är väldigt överrepresenterat. Det är också i de här storstadsregionerna där kollektivtrafiken bör fungera bäst. Det är en klimatskadlig subvention av bilar till stor del till välbärgade män i storstadsregionerna. Den här förändringen av bilförmånen ger goda fördelningsmässiga effekter. Den medianlön som finns för de här förmånsbiltagarna är 51 400 kronor. Fru talman, det kör sannolikt mer bil idag på grund av det här dåliga systemet tillsammans med reseavdraget än vad som är nödvändigt. Vi vill göra om förmånssystemet för att snabba på omställningen, och då är just en justerad schablon ett väldigt enkelt och självklart åtgärd. Det är dock bara en liten pusselbit av flera som har nämnts tidigare i den här talarstolen, så måste vi minska bilen och totala transportsektorns utsläpp för att kunna nå våra klimat- och miljömål. För talman, tidigare i den här debatten har vi också hört från de som motsätter sig förslaget att det är en skatt på arbete, men det är faktiskt en princip som vi nu justerar. Så att det är inte en skatt på arbete som hävdas. Och det är ingenting som kommer att missgynna landsbygden med tanke på var de här personerna som får en höjd förmånsbeskattning bor. Vi har också hört att personer kan inte frakta 3 meters långa rör på tunnelbanan. Det är någonting som jag särskilt relaterar till eftersom jag har jobbat med att ta med mig båt ut till mina olika uppdrag. Och det har jag inte gjort på tunnelbanan, det kan jag försäkra er om. Men jag hade heller inte en egen bil för detta, utan det var ju tjänstebilen som gjorde detta möjligt. Och där vill jag bara göra en tydlig skillnad att det här gäller alltså inte en skatt på tjänstebilar. Ofta så är ju företagen väldigt mån om att bistå med de verktyg och arbetsmaterial och arbetsredskap som behövs för att kunna utföra sin uppdrag på ett bra och säkert sätt. Men därmed inte sagt att man måste ha en förmånsbil för att utföra det uppdraget. Fru talman, jag tackar för ordet och yrkar bifall till propositionen. Tack så mycket, och på anförandet har Boriana Åberg, Moderaterna, begärt replik. Varsågod.
Tack, fru talman. Rebecka Le Moine betraktar förslaget som en delseger. Men flera remissinstanser befarar att förslaget kommer att leda till att människor väljer att ha egna bilar istället för att betala mer för att bruka en förmånsbil. Och Miljöpartiet brukar tala sig varm om delningsekonomin, men samtidigt motarbetar man den genom att hindra att arbetstagare och arbetsgivare delar bil. Att arbetstagaren tar med sig bilen hem minskar dessutom behovet av att arbetsgivaren har parkeringsytor för alla sina fordon. Något som underlättar både stadsplaneringen och underlättar för miljön. Misshushållning med parkeringsplatser är för övrigt något som ledande miljöpartister i Skåne bland annat har ondgjort sig i flera mandatperioder. Onödigt stora hårdgjorda ytor som är både misshushållning med mark och hindrar absorberingen av regnvatten. Men nu, i regeringsställning, fattar Miljöpartiet beslut som leder till just detta. Och därmed är dessa beslut och Miljöpartiet direkt skadlig för miljön, samtidigt som man försöker upprätthålla kön och motsatsen. Varför? Tack så mycket, Rebecka Le Moine, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, jag uppskattar kreativiteten hos Boriana Åberg i det här replikskiftet. Det här är någonting som Miljöpartiet har kämpat för länge. Det här är någonting som går helt i linje med vad vi ser är nödvändigt för att minska transportsektorns miljö- och klimatutsläpp. Vi är samtidigt helt för den delningsekonomi som Miljöpartiet har drivit på för i decennier. Och jag tycker inte på något sätt att man kan dra den här kopplingen utan att ta en stor uns av just fantasi och kreativitet. De bilar som används för jobbet kan ju till stor del vara just tjänstebilar som inte ingår i det här förslaget. Att gå över till bilpooler och andra sådana här delningsekonomiska sammanhang står inte heller i kontrast till det här förslaget. Det här förslaget som det har varit nu har varit oförändrat i en lång tid. Det gynnar rika män i storstäder. Och det står inte på något sätt i kontrast till det miljöarbete som Miljöpartiet har jobbat med i decennier. Det här är en liten justering, ett litet steg, men i rätt riktning i en väg som gör att det inte ska subventioneras att äga en egen bil. Och dessutom inte utav de personerna som är mest välbärgade och som bor på ställen där det bör finnas en bra kollektivtrafik. Tack. Tack så mycket. Boriana Åberg, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman, och tack Rebecka Le Moine för svaret. Jag uppfattade inte att jag fick något svar, men Rebecka Le Moine ska få nya frågor och nya chanser att stilla min nyfikenhet. Alltså, människor i serviceyrke kan inte använda sig av tjänstebilar när de behöver att åka på ett uppdrag klockan 3 på natten. Då går det inte att ta kollektivtrafik för att ta sig till den bilparkeringen där alla tjänstebilarna står och sen ta sig till stället där man ska utföra sitt uppdrag. Och remissinstanserna är väldigt klara med detta, att förslaget kommer att slå mot svenska jobb och det kommer att leda till att människor väljer att köpa privatbil med sämre miljöprestanda och troligtvis högre utsläpp också. Så att jag undrar, vilka bilar släpper mera koldioxid? Är de gamla bilarna eller de nya bilarna? Och är det önskvärt med en förnyelse av bilflottan mot hybrid, laddhybrider eller renodlade elbilar? Och om det är önskvärt, varför hindrar Miljöpartiet denna omställningen? Och behöver Sverige en tillväxt för att klara miljöproblemen eller inte? Om ja, varför driver Miljöpartiet en politik som slår hårt
mot jobb, företagande och mobilitet. Tidigare har Miljöpartiet haft inskrivet i sitt program att man ska sträva efter nolltillväxt. En nolltillväxt fortfarande Miljöpartiets vision för framtiden. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Rebecka Le Moine, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Boriana Åberg, för frågorna. Jag uppskattar dem. Jag kommer in på tillväxtkritik även i den här kammardebatten. Det tycker jag alltid är roligt. Först och främst, påståendet att man inte kan ge sig iväg klockan 3 på natten om man inte har en egen bil, det stämmer inte, för där har jag också erfarenhet av att jobba, även på obekväm arbetstid. Och då har man bara kunnat planera med sin arbetsgivare och fått låna hem tjänstebilen i god tid, kanske efter jobbet, för att sen kunna utföra uppdragen tidigt eller på obekväm arbetstid. Så det finns många exempel på att det kan funka utan just den här egna bilen då. Och jag är också lite nyfiken på just det här påståendet att med det här förslaget så kommer vi få väldigt mycket mer hårdgjorda ytor och parkeringsytor. Så att där är jag nyfiken om Boriana Åberg vill återkomma med någon typ av forskning eller stöd för det påståendet. Jag har inte flera repliker, fru talman. Och om vi fortfarande är tillväxtkritiska i Miljöpartiet så absolut. Det här är en debatt som mer och mer förknippas med klimatfrågan och klimatkrisen som vi står mitt i. Naturkrisen dessutom. Så mycket forskning pekar på sambandet mellan en exponentiell ohämmad tillväxt och de miljökonsekvenser, miljökatastrofer som blir betalarna för det. Så självklart så är min övertygelse, Miljöpartiets övertygelse, att vi inte kan ha en exponentiellt ohämmad ekonomisk tillväxt på en begränsad planet. När vi vet mer och tydligare än någonsin att vi måste hushålla med den planet som finns. Och det är i själva verket det som är ekonomi. Det betyder hushållning av resurser. Så vi måste hushålla med våra resurser. Vi kan inte ha en exponentiell tillväxt i all evighet. Tack. Tack så mycket, och då var det replikskiftet över, och på talarlistan finns inga fler talare anmälda på skatteutskottets betänkande 20.